Så där, god morgon allihopa och välkomna till Atheas webbinarie om NIS2. Carl-Johan Ekelund heter jag. Jag jobbar som erbjudandeansvarig för informationssäkerhet på Atea. Och det är jag som modererar det här webbinariet idag. Lite kort om Atea då och säkerhet innan vi drar igång själva webbinariet. Vi är ett bolag som har som vision inom säkerhetsområdet att vara helhetsleverantör för säkerhet. Från styrelserum till datacenter och användare i alla väder. Och med det menar vi att vi har både kompetens och lösningar för säkerhet. Från styrelserum hela vägen ner till förverkligande i olika både tekniska och mjuka åtgärder då. Vi gör även managerade tjänster för till exempel säkerhetsövervakning och insats vid eventuella incidenter som fungerar 24/7, året runt, dygnets alla dagar, dygnets alla timmar, årets alla dagar. Så där, dagens webbinar då. Vi ska prata om NIS2 och i agendan här som ni ser så kommer vi börja med att prata om NIS1, alltså den befintliga lagen om skydd av nätverk och informationssystem för samhällsviktig verksamhet. Sen kommer vi att faktiskt prata om hur en tillsyn går till. Och sen kommer vi runda av med lite grann hur man kan ta tag i arbetet kring NIS-efterlevnad och hur vi jobbar tillsammans med våra kunder för att förbättra NIS-efterlevnad. Till min hjälp så har jag två stycken personer. Dels så har vi Gustav Stabfors som kommer att prata om skillnaderna mellan NIS1 och NIS2. Han kommer också att prata lite grann om ska jag säga, befintlig NIS och vad som finns där i. Sen har vi med oss Jimmy Alderin som jobbar med informationssäkerhet i Östergötland. Han kommer att prata om tillsyn. Han kommer också berätta om varför han har så god insikt i hur tillsyn går till då. Och sen kommer jag avrunda med att prata om hur man tar tag i arbetet kring NIS-efterlevnad, hur man tar ett grepp om det och hur man också kan faktiskt få en bra kontinuitet i arbetet med NIS2. När det kommer till frågor så får ni jättegärna skriva dem i chatten till höger eller så kommer vi ha en frågestund på slutet. Vi har ju inte ljud och bild på så att ni kan tyvärr inte ställa frågorna muntligen utan de behöver komma in via chatten då. Och som sagt, ställ frågor hela vägen under hela seminariet så tar vi det när det passar eller på slutet då. Frågorna är också anonyma så att vill ni inte att de ska ställas till allihopa så säg till så kan vi ta dem så att säga vid sidan om. Så där, då tänkte jag lämna över ord och bild till Gustav Stabfors som ska prata om det första momentet, NIS1 till NIS2. Så, hejsan. Jag heter Gustav Stabfors, jobbar som IT- och informationssäkerhetskonsult på Atheas kontor i Kalmar. Har gjort ett antal, hjälpt våra exempelvis energikunder i området med att jobba med NIS-direktivet. Nuvarande NIS-direktivet, det vi kallar 1.0, det antogs av Europaparlamentet den 1 juli 2016. Det är ett direktiv, så EU sätter då upp vilket mål som ska nås. Men sen är det upp till medlemsländerna själva att bestämma hur det här målet ska nås. Det infördes i svensk lag, lite i skymundan av GDPR, den 1 augusti 2018. Och det var då som lagen om informationssäkerhet för samhällsviktiga och digitala tjänster. Det var ju väldigt mycket snack om GDPR, men NIS kom i samma veva. Målet med NIS-direktivet, det var att höja nivån av skydd inom nätverks- och informationssystem. Och det är här man hittar då förklaringen till namnet NIS. Syftet då, EU såg då att digitaliseringen som hade påbörjats, den skapade ju både en massa nya affärsmöjligheter. Men det möjliggjorde också nya sätt för en angripare att attackera verksamheternas information eller system.
Man såg också att antalet attacker de hade ökat och det var ju både kriminella nätverk och även statsunderstödda aktörer som låg bakom. De här statsunderstödda aktörerna, de har ju väldigt mycket uthållighet och väldigt mycket resurser till förfogande. Leverantörer av samhällsviktig verksamhet, de har ju precis som oss övriga i samhället, de har ju blivit mer beroende av våra digitala verktyg och man har därmed blivit mer sårbar. Och det här var bakgrunden till att man tog fram NIS-direktivet. Man ville då från EUs sida hjälpa organisationerna och samhället i stort att höja skyddsnivån. Vilka sektorer är det då som omfattas av NIS-direktivet idag? Vi ser här energi, transport, bankverksamhet, finansmarknadsinfrastruktur, hälso- och sjukvårdssektorn, leverans och distribution av färskvatten, digital infrastruktur. Ska vi ta några exempel så har vi Svenska kraftnät som ansvarar för transmissionsnätet. Det kan ju vara kraftbolag som tillhandahåller el till ett akutsjukhus. Tittar vi inom transportsektorn så kan det ju vara de som ansvarar för hamnar, järnväg, flygplatser och så vidare. Inom digital infrastruktur, det skulle kunna vara våra stora telekomoperatörer som driver både mobilnät och fibernät i Sverige. Om man är verksam inom någon av de här sektorerna så kan man ta hjälp av MSB:s dokumentation för att se om man omfattas av NIS idag. Den finns att ladda ner på deras hemsida och där finns de här storlekskraven tydligt beskrivna. Det kan ju vara hur många abonnenter man har. Säg att man levererar färskvatten inom en kommun. Ja, men då står det tydligt hur många abonnenter behöver du ha för att omfattas av NIS-direktivet. Till höger här så har vi tillsynsmyndigheterna. Det är till den som man ska anmäla sig till. Om man omfattas av NIS så ska man anmäla sig till den här tillsynsmyndigheten. De ansvarar även för att genomföra tillsyn för att säkerställa att då verksamheten att man faktiskt lever upp till de här kraven som finns i lagtexten. Om man idag verkar inom någon av de här sektorerna men man kanske inte når upp till kraven för att omfattas av NIS-direktiv, då är det ändå bra att använda kraven i lagtexten som inspiration för sitt IT- eller informationssäkerhetsarbete. Dels är det bra rekommendationer och de här kraven för att omfattas, det kan ju förändras i och med det här nya förslaget till NIS som kommer. Så, hur ser det då ut? Det har skett stora förbättringar inom organisationens arbete med cybersäkerhet sedan man införde NIS 1. EU har då hittat flera brister som man då tänkte åtgärda med det som vi nu kallar NIS 2.0. Exempelvis har man hittat skillnader hur införandet av NIS-direktivet gjorts mellan olika medlemsländer. Vissa verksamheter kan omfattas i ett land men inte i ett annat. En annan skillnad är att kraven som ställs och hur tillsyn genomförs, det ser helt olika ut mellan medlemsländerna då. Och det här försvårar framförallt för organisationer som verkar över landsgränserna. Man såg även att vissa sektorer som inte finns med i NIS 1 behöver läggas till. Inom sektorn digitala leverantörer så skulle exempelvis sociala medier, sökmotorer, digitala marknadsplatser eller målleverantörer kunna omfattas av det här nya NIS 2. Avloppshantering och avfallshantering det är också områden som EU anser behöver omfattas. Och det känns ju som ett rimligt tillägg till dricksvattenleverans. Att även ta hand om det som kommer ut sen. Rymdverksamhet, det kan handla om markkontroller eller organisationer som tillhandahåller supportfunktioner för rymdindustri. I Sverige så har vi ju rymdbasen Esrange och det känns ju som en given aktör som skulle omfattas av NIS 2. Man pratar om tillverkningsindustri och här kan det vara inom flera olika områden. Det kan handla om bilindustri, batteritillverkning. Men ett konkret exempel som ges i den här förslagstexten det är medicintekniska produkter. Och att det är en samhällsviktig verksamhet det tror jag pandemin visar med all tydlighet. Man pratar om livsmedelsindustrin, att den kommer att omfattas och det är alltså stora verksamheter. De kan syssla med produktion av livsmedel, det kan handla om bearbetning eller distribution. Våra stora livsmedelskedjor skulle ju i NIS 2 då
kunna omfattas av det nya NIS-direktivet. Man lägger till insamling, sortering och distribution av post och paket som en samhällsviktig verksamhet. Man tar även upp offentlig förvaltning och ni ser att jag har satt parenteser runt den. Och det beror på att i förslaget som ligger så kan det här införas på lite olika nivå. Nationell offentlig förvaltning, det kommer att omfattas av NIS-direktivet. Det kan vara våra offentliga myndigheter. Men sen lämnar EU öppet för respektive medlemsland huruvida regionala eller lokala verksamheter ska omfattas. I Sverige skulle det motsvara våra regioner eller kommuner. Vi får se hur Sverige väljer att göra när lagtexten ska bli lag då. När NIS 2 antas av EU-parlamentet så har vi i Sverige upp till 2 år på oss att införa det här i svensk lag. Det var samma krav som fanns för NIS 1. Om man vill att verksamheten att man ska skyddas utifrån ett allriskperspektiv. Det är både informationen i sig och de här systemen eller resurserna som används som ska skyddas. Skyddet ska omfatta både lagring och överföring av information. Några exempel på fysiska händelser som ska förhindras det är att man ska skydda mot brand, översvämning eller stöld. Man måste skydda mot mänskliga misstag. Man ska skydda mot systemfel eller skadliga handlingar. Något som tas upp i förslaget till lagtext det är att kraven det är att hela leverantörskedjan ska ingå i den här riskanalysen som man ska genomföra. Vi har ju sett ett antal attacker där tjänsteleverantörer har varit vägen in för angriparen. Det var ju det som hände med Coop förra sommaren. Så hela tjänstekedjan ska tas med. Man måste tänka på hela den biten. En annan viktig sak som nämns är att de kraven som ställs på verksamheterna det ska vara i paritet med organisationens storlek och den här risken som en störning skulle utgöra för den som drabbas då. Man ställer krav på att utbilda sin ledningsgrupp så att de förstår riskerna och de utmaningarna som finns med cybersäkerhet. Man lyfter att andra delar när man jobbar med systematiskt säkerhetsarbete också ska finnas plats. Det kan handla om att man ska ha underlag för incidenthantering. Man ska ha en kontinuitetsplanering på plats. Man ska ha ett system för att mäta effektiviteten av det här cybersäkerhetsarbetet så att man kan se att de åtgärder man genomför faktiskt får effekt. I NIS 2 då delar man upp de här verksamheterna som omfattas i 2 kategorier. Man pratar om väsentliga entiteter och viktiga entiteter. Båda två kommer att omfattas av kraven att genomföra ett systematiskt säkerhetsarbete och man ska rapportera in incidenter då. Men generellt kan man säga att de som omfattas av NIS idag de kommer att falla in under väsentliga entiteter. Medan mindre verksamheter de räknas då som viktiga entiteter. Väsentliga entiteter de kommer fortfarande att få föranmäla sin verksamhet till tillsynsmyndigheten. Tillsynsmyndigheten kommer även att genomföra förebyggande tillsyn. Viktiga entiteter de får endast tillsyn i efterhand om det är någonting som har kommit upp som myndigheten anser sig ha behov av att granska. Tanken är att man säkerställer en rättvis balans då mellan riskbaserade krav och skyldigheter å ena sidan och den administrativa bördan som kommer med en tillsyn å den andra. Vissa särskilt små verksamheter som är viktiga för samhället, de kan komma att omfattas av NIS 2. Och här kan det komma då styrningar från EU, men det finns i nuläget inga utpekade verksamheter som skulle omfattas av de här mikroentiteterna då. MSB, då kommer de få ett större ansvar när NIS 2 införs. Man samarbetar ju redan idag med andra länder, men det här kommer att bli ännu mer uttalat i den nya lagtexten. Om större händelser inträffar, det kan ju handla om att det är 2 eller flera EU-länder där den här kanske en attack som pågår, då är det MSB som står för den här samordningen mellan länderna. Man kommer också få ansvar för att kunskap delas om inträffade händelser och vad det var som hade kunnat förhindra att de här inträffat. Att man ansvarar för att den här informationen sprids mellan EU-länderna. Det är fortfarande MSB dit alla incidenter som inträffas ska anmälas.
Man har samma tidskrav som för NIS 1. Det ska ske inom 24 timmar från upptäckt. Det som man kommer att göra från EU-håll är att man kommer att försöka göra det förenklare, göra det enklare och göra det tydligare vad som ska vara med i den här första anmälan som ska ske inom 24 timmar. Allt för att underlätta för organisationerna då. Och med tanke på det som händer i vår omvärld idag så är det viktigt att en anmälan till MSB kommer in så fort som möjligt för att snabbt kunna upptäcka om det är ett större angrepp. Så att man då kan sprida den här informationen till grannländer och så vidare. Om det finns misstanke om att det är en olaglig eller skadlig handling som ligger bakom, då ska detta anges i anmälan. Precis som tidigare så är det så att en slutrapport ska skickas in till MSB inom en månad. Man kommer att göra det tydligare vad och hur en tillsyn ska göras för att det ska bli mer likställt över hela EU. De här kraven som ska ställas, det ska vara riskbaserat och proportionellt mot den här verksamheten som bedrivs. Man kan välja att hur ofta en tillsyn ska göras och vilken typ det är. Man kan göra platsbesök eller någon annan typ av sårbarhetsskanning. Min kollega Jimmy kommer att prata mer om tillsyn alldeles strax här. En sak som ofta kommer upp när man pratar om tillsyn är de här olika typerna av sanktionerna som kan påföras. I NIS 2 så gör man det faktiskt möjligt att utdela en sanktionsavgift på 2 eller 4 miljoner euro. Eller då 1 eller 2% av den globala omsättningen. Och det beror på vilket som är högst. Och det här skiljer sig då om man är en viktig entitet eller en väsentlig entitet. Men inte bara pengar som man pratar om som sanktionstyp. Man kan ge varningar. Man kan ge förelägganden om att upptäckta brister ska åtgärdas. Man kan ålägga en organisation att upphöra med ett oönskat beteende. Man kan tillfälligt förbjuda personer i ledningen för en entitet att verka i ledningsfunktioner. Man kan också be certifieringsorgan att tillfälligt dra in en certifiering för en väsentlig verksamhet. Det som är viktigt att tänka på när det gäller de här sanktionerna är att de ska vara proportionella och baseras exempelvis på hur länge bristen har funnits, vilken allvarlighetsgrad den har. Man tittar på om bristen berodde på försumlighet eller om det var en avsiktlig avvikelse. Man ska även väga in om det har funnits tidigare överträdelser i verksamheten eller om man har gjort åtgärder för att minska sannolikheten eller konsekvenserna av det inträffade. Så det ska vara proportionerligt mot överträdelsen. Det finns även någonting som heter genomförandeakt för NIS 2. Där kan delar av lagen få förordningsstatus från EU. Och den kan inte modifieras hos medlemsländerna då, utan den ska införas precis som lagen står i NIS-direktivet från EU. Vi får se om det kommer någon genomförandeakt och vilka delar som i så fall omfattas. Det som skulle kunna omfattas som sån här genomförandeakt är organisationer med gränsöverskridande viktig verksamhet. Det kan till exempel handla om DNS-tjänster, registrarverksamhet för toppdomäner. Det kan vara stora moln eller datacenterleverantörer. Vi får helt enkelt se när NIS-direktivet då fastställs. Troligtvis så kommer EU-parlamentet att ta ett beslut här under 2022. Man har jobbat under flera år med det här nya förslaget som nu ligger. Och skulle det nu fastställas under det här året, då kommer det att införas i svensk lag under 2024. Så att det är ganska nära nu. Så, med det så tackar jag för mig och lämnar över till min kollega Jimmy. Tack Gustav. Jättebra genomgång. Det är en tydlig både ska jag säga, breddning och skärpning av befintlig NIS. Då har vi Jimmy i bild och så ska vi ta och visa Jimmys presentation här. Och, så. Ja, nu är du både i ljud och i bild Jimmy. Varsågod. Tack för det. Vi ska prata tillsyn. Jag heter som sagt Jimmy Aldrin. Jag jobbar som informationssäkerhetskonsult på Atea.
Och fram till slutet på förra året så jobbade jag med NIS i Transportstyrelsens tillsynsuppdrag. Och förutom då tillsyn så arbetar jag med vägledning, regelgivning och samordning med de andra tillsynsmyndigheterna. Men även då tillsammans då mot MSB och Säkerhetspolisen. Och en erfarenhet som jag tar med mig från det arbetet, det är att har man en ökad förståelse kring tillsyn så kommer det att gynna organisationer som omfattas av NIS-regleringen. Och det innebär att dels utvecklar det säkerhetsarbetet i stort, men också så ökar det faktiskt möjligheten att uppfylla de krav som ställs på de organisationerna. I den här presentationen så är det viktigt att tänka på att det finns skillnader hur tillsyn utförs mellan tillsynsmyndigheter. Och det jag kommer presentera här, det är ett personligt perspektiv på tillsyn. Vi kommer att prata om vad tillsyn innebär, hur en tillsyn kan gå till, vad som händer om krav inte uppfylls, vilket ni har hört precis lite från det Gustav har pratat om. Och slutligen då några goda råd kring tillsyn och hur man kan tänka kring det. Vad innebär då tillsyn? Ja, kortfattat så är ju det ett sätt att kontrollera efterlevnaden av det som vi kallar regulatoriska krav. Och det är en tillsynsmyndighet som utför den här kontrollen. Och jag tror att tre centrala begrepp är viktiga att förstå för att landa i begreppet tillsyn här. Och det första, det är det vi kallade funktionsbaserade krav. Och jag har hämtat en ruta här ifrån MSB:s föreskrift om systematiskt informationssäkerhetsarbete som exempel. Och ett funktionsbaserat krav, det är ett krav som beskriver vad som ska uppfyllas men inte hur. Och man pratar ofta om att det är förmågor man vill se och att det ska vara anpassningsbart. Det är så att en organisation på kanske 1000 medarbetare nödvändigtvis inte har samma lösning på ett krav som en organisation med 50 medarbetare. Och det som är viktigt att tänka på när man uppfyller ett funktionsbaserat krav, det är att man tydligt kan resonera kring hur har vi tänkt för att nå fram till den här kravuppfyllnaden. Det andra begreppet som jag tycker är viktigt att förstå, det är allmänna råd. Och det är den andra rutan som ni ser nedanför här som hänger ihop med det kravet ovanför. Och det är ju helt enkelt någonting att tänka på och som man bör vara uppmärksam på när det handlar om följsamheten här. Exempelvis då som det står i det här exemplet här så genomföra det minst vartannat år. Gör man det här mer sällan, då följer man inte det allmänna rådet och det kan en tillsynsmyndighet ha synpunkter på. Det sista begreppet som jag tycker är viktigt, det är att förstå verifikat. Det är ju så att en tillsyn, det är ju en tjänstutövning som ställer krav på spårbarhet och att man kan visa att man har uppfyllt sina krav. Och det innebär att tillsynsmyndigheten måste kunna ta del av dokumentation eller genomföra intervjuer med medarbetare eller i vissa fall göra en besiktning på plats och titta på vissa omständigheter. Hur kan då tillsynen gå till? Normalt så genomförs en tillsyn och det gäller ju även NIS-tillsyn då efter en viss planering. Men det förekommer också att man gör det här händelsestyrt. Och ett exempel på det kan vara till exempel föreskriften om incidentrapporteringsplikt. Att en tillsynsmyndighet genom sin omvärldsbevakning får reda på att det händer någonting ute i samhället hos en verksamhetsutövare som omfattas av NIS. Men det inkommer ingen incidentrapport. Då har tillsynsmyndigheten möjlighet att inleda en tillsyn efter den händelsen och då följer man ju såklart inte en planering då. Tittar vi i någon form av tidslinje för en tillsyn så det första som händer det är att en tillsynsmyndighet öppnar ett ärende och att verksamheten får en avisering och ett brev skickat till sig. Och i det här brevet så bör det stå när, var och hur tillsynen kommer att bedrivas. Och får man ett sånt här brev så tycker jag det är viktigt att man försöker notera eller förstå vem är det som tillsynsmyndigheten vill träffa. Vilka roller i er organisation är man intresserad av att möta? Det är kanske inte alla gånger självklart så det är någonting som är bra att ha koll på. Tittar vi på själva genomförandet så är det ju så att nu lever vi efter en pandemi här och vi jobbar ju på många sätt digitalt och på distans. Men den här typen av verksamhet gör man i regel på plats. Och då är det också så att det innebär att tillsynsmyndigheten kommer till era kontor
Och där tycker jag det är viktigt att tänka på med, beroende på vart ni har er verksamhet med, hur kan man äta lunch exempelvis? Är det en stor sajt som ni har ett kontor på som gör att ni behöver färdas där och man kanske inte får ta med sig en egen bil? Då är det väldigt bra att ni kommunicerar det här till tillsynsmyndigheten så de är förberedda på det. Det är man väldigt tacksam för att få sån information på förhand. Och sen en sista grej där kopplat till själva genomförandet när ni har tillsynsmyndigheten på plats. Tänk på att det här är en tjänsteförrättning. Så en sån sak som fika. Tänk sparsamhet där. Kaffe eller te eller någon frukt eller så. Men inte mer än så. För att det är en ganska svår situation man hamnar i som är en form av beroendeställning helt enkelt. Efter tillsynsbesöket så kan det ju vara så att någon person som tillsynsmyndigheten ville träffa blir sjuk eller kan av någon anledning inte delta. Det kan också uppstå omständigheter som gör att tillsynsmyndigheten vill begära en komplettering på uppgifter. Och då är det ett tillfälle dels för verksamheten att faktiskt få komplettera och beskriva hur man har uppfyllt krav som inte har framkommit under själva tillsynstillfället. Eller för tillsynsmyndigheten då att ställa som sagt kompletterande frågor då. Det sista skedet då i den här tidslinjen med tillsyn, det är att tillsynsmyndigheten kommer ta ställning till det man har sett vid tillsynen. Och det sker ju i en rapportform, men det är också ett beslut från tillsynsmyndigheten. Där eventuella avvikelser noteras och tydliggörs. Och här tycker jag det är viktigt när ni får en sån rapport att ni också tittar på om tillsynsmyndigheten gör några observationer. Det kan ju vara en observation på någonting som ni gör väldigt bra. Då är det ju någonting som man har lagt märke till som ni bör fortsätta med. Men det kan också vara någonting som man lägger märke till som kanske inte är riktigt lika bra men fortfarande inte är en överträdelse. Och det är något att lägga märke till för att det kan ju vara så att det här kommer man att granska vid senare tillfälle. Och det kan vara så att föreskrifter förändras så att den bristen omfattas i framtiden. Vad händer om krav inte uppfylls? Ja, Gustav pratar ju en hel del här men jag repeterar det här för det här är ganska viktigt tycker jag. Utgångspunkten för en tillsynsmyndighet är att man har en skyldighet att ingripa om krav inte uppfylls. Det är liksom utgångsläget för en tillsyn. Och som mycket annan svensk tillsyn så är ett åtgärdsföreläggande ganska vanligt. Det innebär då att man får till sig ett krav att åtgärda en brist eller en avvikelse som man har. Vilket innebär att man som organisation då får återkomma med ett förslag på en tidsplan och hur man tänker åtgärda det här. Om det här inte efterföljs så har tillsynsmyndigheten möjlighet att förena det här med vite så att man får ett kostnadsbelopp. Pålagt om det inte utförs den här åtgärden då. Samtidigt så är ju som Gustav var inne på här också sanktionsavgift är ju ett verktyg som EU-kommissionen trycker allt mer på. Det ser vi ju i där vi är på väg mot NIS 2 att det kommer att få större vikt i den här regleringen. I dagsläget så är sanktionsbeloppet en avgift mellan 5 000 och 10 miljoner svenska kronor. Och vad styr då det här? Det är ett stort spann givetvis. Det tillsynsmyndigheten tittar på det är omständigheterna kring den här överträdelsen. Och det kan ju vara exempelvis är organisationen i fråga samarbetsvillig? Har man fart med osanning? Kanske försökt dölja uppgifter? Så det finns ju alltså försvårande, förmildrande omständigheter här som man helt enkelt tar ställning till. Och Gustav var ju inne på det också, han nämnde ju det här med att i NIS 2 så kommer det komma förbud mot verksamhet också. Och det är ju en ganska kraftig sanktion att inte kunna bedriva sin verksamhet. Det tål väl att se hur det i praktiken ser ut. Om vi tar exempelvis vattenproduktion i en kommun där, om man skulle förbjuda det så är det svårt att se hur det skulle funka i praktiken. Men inom vissa sektorer så är ju det här möjligt helt enkelt. Men det är ju ett yttersta vapen som en tillsynsmyndighet har då. Avslutningsvis då, några goda råd kring tillsyn. Det första jag kan säga här det är ju att fundera över om ni arbetar systematiskt med ett informationssäkerhetsarbete. Gör ni det så har ni säkerligen ett revisionsprogram i verksamhet och det är jättebra. Men se då till också att det här revisionsprogrammet också tittar på de krav som ställs i föreskrifter. Och då pratar vi MSB:s tre föreskrifter, anmälan.
incidentrapporteringsplikt, systematiskt informationssäkerhetsarbete och de sektorspecifika föreskrifter om säkerhetsåtgärder. Nu är det ju ett par tillsynsmyndigheter som har de fastställda och som gäller idag, men det är ju fler föreskrifter på väg, så att man berörs av fyra föreskrifter i princip i dagsläget. Se till att de är med i revisionsprogrammet så att ni granskar det här. Och innan vi hoppar vidare så tänker jag så här också, att har ni en internrevisionsfunktion i er organisation, se till att de blir inblandade i det här så att ni får ett objektivt perspektiv på det här, så att det är inte ni som jobbar med informationssäkerhet som granskar er själva. Eller om ni inte har det, ta hjälp av någon utanför organisationen just för att uppnå den här objektiviteten. Det andra jag skulle lyfta, det är möjligheten att söka vägledning med en tillsynsmyndighet. Det är ju så att när ni tittar på de kraven som finns i föreskrifterna, så är det ju vanligt att uppstå frågor kring tolkning. Och det är bara bra egentligen, för det är ju, man bör fundera över vad kraven innebär kopplat till sin egen verksamhet. Men däremot så är osäkerheten kring vad kravet faktiskt betyder om man som organisation lever upp till det här kravet. Därför är det viktigt, tycker jag, att man söker i sådana lägen vägledning med tillsynsmyndigheten och berättar hur man tänker och försöker få en helt enkelt vägledning i hur man ska gå vidare. När ni gör det, se till då att ni har en spårbarhet i hur den här kommunikationen hanteras, både från er egen sida men även från tillsynsmyndigheten, så att ni i efterhand kan gå tillbaka och faktiskt titta på vad som sades vid ett givet tillfälle, både från er egen organisation men faktiskt även från tillsynsmyndigheten då. Sen så tänker jag att just det här med att informera och förbereda er organisation inför en tillsyn är ju också någonting som är väldigt viktigt. Jag tänker att är ni en kommun, så har ni ju faktiskt en möjlighet till en intern kunskapsöverföring. Där finns det ju tillsynsverksamhet i dagsläget, och då tänker jag ju närmast på miljö- och livsmedelskontroll. Där kan ni få hjälp, för att en funktion idag som jobbar med informationssäkerhet är normalt sett inte van vid tillsyn och vad det innebär. Där kan ni kanske få hjälp. Någonting annat jag tycker är viktigt här, det är att tänka på det förhållningssättet som ni har vid en tillsyn. Hur ska ni jobba som organisation med tillsyn? Vad har ni för förväntan? Vad förväntar ni er av era medarbetare? Kan jag rekommendera då att ni är tydliga med exempelvis ärlighet, öppenhet och bemötandet mot tillsynsmyndigheten. Det är ju så att när man hamnar i en sån här situation, alla individer är inte jättebekväma och hamnar i den här situationen. Och det är bra att tänka på innan och försöka forma det. Och det här är ju ett sätt att kunna så ett frö för säkerhetskultur om ni inte har börjat arbeta med det. Efter tillsynen så är det ju faktiskt viktigt att följa upp det här också och fundera över hur gick det här egentligen, och kanske kolla hur mår alla som var med i det här, tyckte alla det var en positiv upplevelse, och fortsätt kommunikationen med vad som händer nu, vem tar action på den rapport som kommer in, och så att det blir en fortsättning i det här arbetet. Och avslutningsvis så skulle jag vilja säga att försök att se tillsyn som ett sätt att utveckla i ett säkerhetsarbete. Det kommer ni ha nytta av. Och är det så att ni har frågor här som rör tillsyn som ni inte vill lyfta i chatten, så hör gärna av er till mig i efterhand här, så tar vi det därifrån. Tack, då lämnar jag över till Carl-Johan. Tack så mycket, Jimmy. Det här är ju ett spännande område med tillsyn. Det är ju, kan ju kännas som en läskig sak, men finns ju faktiskt positiva sidor av det också. Så där, då är vi tillbaks i sändning. Då ska vi prata lite grann om hur vi kan skiva den här elefanten då, som den kan framstå som. Och jag tänkte vi skulle börja med att titta lite grann på vad myndigheterna säger, speciellt då MSB. Vi ska även titta lite grann på Säpo. För det är ju ibland så att det här med NIS tangerar det här med säkerhetsskydd och Sveriges säkerhet. Så kikar vi lite grann på vad MSB säger, så har de för det första tagit fram en sida som beskriver NIS-direktivet och vad som finns där. Vilka som omfattas. I dagsläget så är det ju NIS 1 som beskrivs där och den befintliga. Så att, där kan man gå in och kika. Länkar finns i materialet som kommer ut efteråt här. Men kort sagt,
NIS-direktivet ställer krav på säkerhet i nätverk och informationssystem. Och reglerna omfattar leverantörer av samhällsviktiga tjänster och vissa digitala tjänster. Definition. Men det som jag tycker är intressant är ju liksom att man pekar på att man ska bedriva ett systematiskt och riskbaserat arbete med stöd av ISO 27000. Så att det är här någonstans vi börjar se en röd tråd också. Tittar vi vidare på föreskrifterna. Det här är då MSB FS 2018:8. Så är det en föreskrift för informationssäkerhet för leverantörer och samhällsviktiga tjänster. Samma sak här. Inga konstigheter egentligen, men man uttrycker sig på ett lite annorlunda sätt, men det är i princip samma sak som gömmer sig bakom kulisserna. Det ska vara ett dokumenterat arbetssätt. Man pekar på att man måste adressera inte bara konfidentialitet, som av historiska skäl kan vi säga varit det som vi har pratat mycket om. Alltså att hålla information och system inlåsta. Man pekar också på riktighet och tillgänglighet. Och det här är någonting som vi ser i den digitala världen är väldigt viktigt att system är robusta och klarar av dels hög belastning men också att man kan lita på information som finns där i. Fortsätter vi vår spaning här och tittar på vad Säpo säger då om säkerhetsskydd. Ni säger ju för samhällsviktig verksamhet som sagt, men ibland så kan det vara så att man hamnar i ett läge där det man levererar, el eller vatten, har betydelse för Sveriges säkerhet också. Det kan handla om att man levererar el och vatten till ett sjukhus och att de är beroende av det på ett sätt som gör att vissa verksamheter som då omfattas av Sveriges säkerhet behöver ha rent vatten och el och så vidare. Och då hamnar man i ett gränsland där säkerhetsskydd kan vara aktuellt att bedöma och göra säkerhetsskyddsanalys. Lite grann samma sak här. Vi ser ett mönster i det. Man pekar liksom åt samma håll att informationssäkerhetsarbetet behöver bedrivas systematiskt för att informationshanteringen ska bli bra och robust. Här finns även en vägledning i säkerhetsskydd. Och för informationssäkerhet så väldigt tidigt där så pekar man återigen på ISO 27000. 2 och 3. Och i den senare versionen av de här föreskrifterna så pratar man utöver konfidentialitet även om riktighet och tillgänglighet. Alltså robusthet i system är någonting som lyfts i allt större utsträckning och det är inte så konstigt egentligen. Vi kan inte bygga digitala system som är beroende av enstaka punkter, servrar, hårdvara eller för den delen enstaka personer också, utan det vi bygger behöver vara robust och klara av störningar. Så med det här i bagaget och med den kunskapen så har vi då tagit fram ett arbetssätt för att angripa det här med NIS, skaffa sig ett NIS-nuläge kort sagt och skapa en plan även för hur man förbättrar efterlevnaden. Vi pratar då om ett systematiskt och strukturerat säkerhetsarbete. Först och främst verksamhet. Vi behöver sätta oss ner och prata om verksamhet och vilken omfattning arbetet ska ha. Allt i en verksamhet är inte ställt under NIS-krav eller säkerhetsskydd där det är aktuellt. Och det är ganska effektivt också att så att säga, skopa arbetet och kanske på olika sätt skära bort delar som inte är relevanta. Och det gör vi inledningsvis, titta på det. Och tittar vi på det här hjulet också då till höger i bild så är det plockat från MSBs hemsida. Det här är det som utgör ett ledningssystem för informationssäkerhet. Och anledningen till att det är ett hjul är att det ska gå kontinuerligt. Vårt arbetssätt kring att skaffa sig ett nuläge kring NIS bygger på olika standards och ramverk, men utgångspunkten är MSBs arbetssätt. Vi kommer inte hinna med allting i arbetet, men vi gör det viktigaste i alla fall att vi gör på något sätt grunden i det som är det stora arbetet. Och det är ju till exempel att inventera, kartlägga, göra riskanalys såklart.
Och för den delen också att hitta KPI:er för att kunna mäta och följa upp progressen då. För det är viktigt. När vi jobbar med informationssäkerhet oavsett aspekt, oavsett fokus, om det är NIS eller om det bara är inom citationstecken vanlig informationssäkerhet, så är det viktigt att följa upp och mäta. Så med det här sagt, och det tankesättet, så har vi någonting som vi kallar för gapanalyssäkerhet. Det är en allmän modell där vi i det här fallet då fokuserar på NIS. Vi tar med oss NIS-kraven in i arbetet. Och det här är en så att säga då en allmän metodik, och vi har lagt upp den så här. Vi har såklart, det här är inte ett engångsarbete där vi gör det bara en gång och så är vi färdiga, utan det finns ju såklart en loop tillbaks i att göra om det här efteråt. Men för att beskriva det liksom i ett flöde, i ett uppdrag, så har vi lagt upp det så här. Så jag tänkte vi skulle titta på det här arbetet ax till limpa och gå in på de olika momenten. Det första vi gör är att vi sitter ner med er. Pratar om er verksamhet, vad ni gör för någonting. I vissa fall så kan antalet abonnenter vara intressant. Vi tittar på hur ni levererar er samhällsviktiga tjänst. Vilka system, vilka processer som är aktuella. Och sen gör vi då en bedömning av de här olika delarna. Vi gör en riskanalys och tittar på egentligen var någonstans ni har era guldägg och var någonstans ni kanske står med sårbarheter då. Det här tar vi med oss in i nästa steg där vi bedömer era olika förmågor. Vi bedömer fysisk och administrativ säkerhet med utgångspunkt i ISO 27000. Vi tittar även på IT-säkerhet, men vi dyker lite djupare under huven inom ett antal olika områden som finns då i ett ramverk som heter SIS. De här två momenten är ju då en muntlig, kan vi säga, en intervjubaserad bedömning av era förmågor. Vi läser lite dokument och vi kanske kikar i någon konflikt sådär. Men i nästa steg så gör vi verifierande tester. Vi vill verkligen säkerställa att det är så som ni beskriver att det är. Och där kan vi testa system på olika sätt. Vi kan testa era användare på olika sätt. Vi gör även besök på anläggningar i den mån det behövs. Provar faktiskt att rycka i dörrar. Och med det här i bagaget och dels kunskapen om er verksamhet, men även era förmågor som vi har verifierat i väldigt stor utsträckning, så tar vi med oss det in i arbetet med att ta fram en prioriterad plan för er. Vi skriver en rapport som är brukligt. Vi listar upp de olika findings som vi har, förmågor, kunskaper om er, risker som behöver adresseras och i vilken ordning att ta fram en handlingsplan. Behövs det eller passar det, frågas det efter det, så gör vi även ett årshjul där vi passar in de här olika sakerna i ert planerade arbete, kanske addera några aktiviteter och se till att det då blir ett första varv egentligen i den här cykeln som vi tittade på tidigare, MSB-bilden. När det kommer till åtgärder då, för det är det mycket handlar om, så är det ju lätt att hamna i, ska vi säga, ett teknikfokus. Men det som vi har upptäckt när vi har gjort de här arbetena tidigare hos kunder är just att den största, ska vi kalla den för return on investment, de största uppsidorna för minst investeringen sen är ju faktiskt på människa och process. Teknik i all ära kan lösa mycket, men att utbilda sina användare och få in säkerhet i processer, kanske införa i något läge dubbelkommando eller identifiera nyckelpersoner och utbilda fler för att klara av ett bortfall, att någon är sjuk eller har semester och att någonting händer samtidigt, det är väldigt viktigt. Utöver det här, just när det kommer till NIS, så som Jimmy var inne på, så har vi tagit fram en efterlevnadskontroll. Det står ju en hel del krav i NIS om hur man ska agera mot tillsynsmyndighet, om man ska anmäla sig och så vidare.
Där har vi plockat ut och egentligen listat upp och kör som en separat workshop tillsammans med er. Vi ställer frågor utifrån de här olika kraven. En del är ju skallkrav, en del är bör-krav. Men vi skaffar oss i alla fall en bild av hur det ser ut. Vad är det ni har gjort? Vad är det ni kanske måste göra som ni inte har hunnit med? Och vad är det ni behöver utveckla? Frågebatteri. Och det som resultatet blir är dels en statistisk beskrivning över, eller statistik, en beskrivning av hur det ser ut hos just er. Var ni har era styrkor och era, så att säga, förbättringsområden. Och hur väl ni uppfyller de krav som finns i NIS då. Det är ganska uppskattat att få den bilden. Inte bara det, så att säga, säkerhetsåtgärden, utan även liksom det som finns som uttryckta krav i från tillsynsmyndigheter, både MSB och er egna tillsynsmyndighet. Så som lite avslutning och tillbaka till den här bilden. Det är ju cirkulärt, det här är någonting som man gör så att säga repetitivt, systematiskt. Systematiken beskrivs i den här bilden på högersidan då. Och det är egentligen, det viktigaste är, tycker jag, att man kommer igång, att man genomför ett antal förbättringar och att man börjar jobba med det repetitiva så att det blir av år efter år eller halvår efter halvår, vad man nu väljer för intervall. Eller för den delen, om någonting händer så kan det vara värt att gå in också och göra såklart en uppdatering av någonting, förbättra säkerhetsnivån någonstans. Ett annat tips för att få det här att fungera på riktigt, det är ju faktiskt att integrera det här arbetet i befintliga ledningssystem. Har man någonting för, man kanske redan har ett ledningssystem för informationssäkerhet, så addera det NIS-specifika. Har man ett ledningssystem för arbetsmiljö eller kvalitet, integrera säkerhet i det så att ni slipper få, så att säga, ett parallellt arbetssätt, utan att det kommer in snarare som naturliga delar, till exempel vid upphandling eller avveckling utan någonting. Att man tar med säkerhetsaspekten tidigt på samma sätt som man tar med kvalitet och andra aspekter i en upphandling. För målet med ledningssystemet är ju inte liksom att på något sätt bygga ett digitalt Fortnox på ett halvår eller ett år, utan det är ju kontinuerlig förbättring. Att man utifrån sin verksamhet och vilka risker man ser beroende på vilka förmågor man har kan höja sin säkerhetsmognad över tid och få det att bli bättre och bättre. Det här är en trappa med olika steg, och det här skulle man kunna lägga efter varandra så man ser att man går upp för trappan sakta men säkert. Ibland kan det krävas att man tar längre steg, högre steg för att höja upp sig till en lite högre lägsta nivå då. Men arbetssättet är ju ändå att se till att man förbättras lite dag för dag, månad för månad. Det här är min sista bild. Jag har frågor och svar här på slutet och tänkte jag skulle hoppa över här och titta på lite frågor. Vi har fått en fråga som jag tyckte var intressant här från Marie, och jag tänkte faktiskt låta Jimmy svara på den. Hur vanligt är det att man genomför en inspektion efter cirka ett år efter första inspektionen, Jimmy? Du som har insyn. Ja, jag försökte skriva det, men jag tror att jag lyckades radera det. Jag skulle säga att det beror på det bra svaret, såklart. Nej, men skämt åsido. Tittar man på att man, om man får en inspektion efter ett år, det behöver inte nödvändigtvis betyda att man har problem i sin organisation. Om man tittar på den föregående tillsynen då, så kan ju den påvisa brister eller, som jag nämnde då, i min presentation, observationer som man från tillsynsmyndighetens sida är intresserad av att se hur det följs upp. Det kan vara ett sätt. En annan sak kan faktiskt också vara att tillsynsmyndigheten kan bedöma risken som en verksamhetsutövare sitter på och göra en bedömning att ja, men just den här verksamhetsutövaren vill vi besöka oftare, för att man från tillsynsmyndighetens sida då ser
ett ökat behov att granska den här verksamheten. Så det behöver inte betyda att man har gjort fel nödvändigtvis. Nej, det kan bara betyda att man är extra samhällsviktig. Exakt. Mm. Vad bra. Men jag tänker, den som ställde frågan, om man har den situationen, så försök ha en dialog med tillsynsmyndigheten. Hur resonerar man? Hur ser man på sin verksamhet? Jag tror man från tillsynsmyndigheten ser det ganska öppen med det resonemanget faktiskt, om man bara väl ställer frågan. En tillsynsmyndighet, det låter lite avskräckande, men de har ju även rollen att hjälpa och stötta. Precis som du säger, att kunna komma med goda råd och en bedömning om man är på rätt väg eller på fel väg. Vi har också fått en fråga här om ni får ta del av presentationen efteråt, och ja, det får ni. Vi kommer att skicka ut ett efterföljande mejl till er som har deltagit och som har anmält er. Och där kommer ni dels få en länk till inspelningen, och ni kommer också få presentationen så att ni kan titta lite närmare på det. Så där. Vi fick också en fråga om, vet man ungefär hur stor ökningen i sanktionsavgifter skulle bli för offentlig verksamhet? Och den tänkte jag låta Gustav svara på. Ja, vad vi kan säga hittills, så finns det inte någon tydliga indikationer på hur tillsynsmyndigheterna tänker sig att använda de här ökade utrymmet för sanktionsavgifter. Vi får se kanske lite närmare när det här har blivit infört i svensk lag, NIS 2, hur det kommer att ses. Och tackar för att ni anslöt och lyssnade in. Vi har 5 minuter i 10, så vi har dragit över en aning i tid, men jag hoppas att ni tyckte att det var värt det. Vill ni komma i kontakt med oss, höra av er på sakerhet@atea.se. Vill ni läsa mer om oss, så finns vi på www.atea.se/sakerhet. Stort tack för att ni lyssnade in. Ha det gott, så hörs vi.